Här på höger sida kan ni se ett stort slukhål som kallas genavelhålet. Anledningen till det är för att man offrar människor till gudar där. Och man tillverkar även rå ketchup i botten av hålet. Jajamän. Då, god afton och välkomna till en ny alldeles sprillande video på kanalen. Jag heter Tommy och nu ska jag visa er en grej. I slutet av förra avsnittet så pratade jag om att jag skulle fortsätta bygga upp min airwalk bort till berget som ligger typ ditåt någonstans. Väldigt, väldigt långt bort. Det här höga berget alltså. Och på det berget ska vi bygga en ny bas så att man lätt och enkelt kan ta sig från vår huvudbas där borta till det här tornet och sedan vidare till basen borta vid bergen. Så, jag tycker inte vi väntar längre utan vi kör igång så det skvätter om det. Just det, en sak som jag ska göra innan det är att jag ska slå på så att enemies finns. Alltså, jag tog bort, när jag ändå körde off camera så tog jag bort så att inte det skulle springa massa kannibaler och dryga sig mot mig. Hallå där fåglar, ska ni flyga västerut nu eller? I och med att det bara var drygt att de kommer att dryga sig mot mig hela tiden. Som ni ser, det är hängbroar uppe i luften. Fråga mig inte vad som händer med den här. Den där, jag kunde inte bygga... Nu kan jag bygga den tydligen. Jag kunde inte bygga den från marken i alla fall. Skitsamma. Vi får se nu hur det går. Den här biten är lite... Det är lite roligt med den här hängbron faktiskt. Det som jag tycker är lite roligt, det är att det är olika etapper. Som i början var det lite så här strand och det, ni vet, ute vid havet. Och så går det in till nu mer djupskog. Det är mycket så här granar och kvistar som hänger i vägen och man får inte ögonen av att kvistarna snärtar in i ögonvitan. Men sen lite senare kommer vi till en ny sorts, ja men ni får se. Det är roligt för att det är lite variation i den här airwalken. Ja, här nere kan ni se att det är någon som har tältat. Det är tält där, ja, fint. Det är väldigt buskigt här som sagt. Jag ska vara färdig med airwalken hela vägen fram till ska vi se. Oj, den där skulle inte vara där. Ah, ja. Hela vägen fram till berget. Så är det med det i alla fall. Det här tog kanske mig 40 minuter att bygga allt som allt. Först var jag tvungen att göra pelarna. Och sen när jag gjort pelarna var jag tvungen att sätta ut broarna. Och sen när jag var färdig med broarna var jag tvungen också att färdigställa broarna. Så det tog sin lilla tid. Men lätt värt det. Lätt värt det. Nu börjar vi närma oss till... Det är som en guidad tur för er nu. Här på höger sida kan ni se ett stort slukhål som kallas genavelhålet. Anledningen till det är för att man offrar människor till gudar där. Och man tillverkar även rå ketchup i botten av hålet. Jajamän. Mm. Och då ska vi se. Här framme till höger så har vi då vår... Det här såg ni lite grann när jag byggde i förra avsnittet. Men här framme till höger så har vi då... en liten bas för kannibalerna. En liten bas. Och som ni ser, fortsätter airwalken hela vägen fram där. Så jäkla coolt. Vi fortsätter. Så allt det här är alltså ihopkopplat med min huvudbas. Min dröm har blivit sann. Och vi ska alltså upp till berget där. Och en liten disclaimer. Jag har inte byggt hela vägen upp till toppen på berget. Jag hittar inte något sätt att göra det på. Jag vet inte riktigt hur man ska göra det. Det kanske går att lösa på något vis. Vi får se. Men jag har byggt en liten bit upp i alla fall. Så det var en fin utsikt över den här ön. Det var väldigt lugnt med kannibaler. Vilket är skönt. Nu ska jag inte hålla på att jinxa det här. Men väldigt skönt med att slippa de här kannibalerna. De är så dryga. De vill hela tiden komma och krama. Alltså ha det fint och hålla på och ta i hand och grejer. Men jag gillar inte sånt. Jag gillar att bygga. Jag gillar att vara kreativ. Jag gillar att vara kreativ. Ska vi se. Nu ser ni att det börjar gå uppåt här. Man hör även på vinden att det börjar blåsa mer. Uppåt, uppåt. Och nu kommer vi till vinterlandskapet. Det här vinterlandskapet, det börjar bli minusgrader. Minus 20 grader är det här. Väldigt kallt. Men som tur var att spela i creative mode så... Jag kan inte dö. Han ska döden dö. På talat om kallt, ja...
Oh, gud vad det blåser. IRL, här i min lägenhet, så har jag haft fönstret öppet hela natten. Och jag sitter nu på morgonen och spelar in det här. Det är svinkallt i lägenheten. Och jag har inga strumpor på mig eller någonting. Så jag sitter liksom och fryser om stortån. Det här tänkte inte jag på att det fanns en liten pöl här. Tänkte inte jag på när jag byggde här förut. Ja, fair enough. Kanske man kan stå och fiska om lördagmorgnarna. Det ska inte vara allt för långt kvar nu innan vi kommer fram till mitt planerade ställe att bygga basen på. Oops, höll på att ramla. Vi ska se. Snart börjar det gå väldigt mycket mer brant uppåt. Ja, ni ser. Ni ser. Jag tror ni ser. Det här ser lite grann ut som kinesiska muren på något vis. Fast inte riktigt lika flådig. Den här är byggd i trä. Men ni ser, den går rakt upp där. Rakt upp i bergen. Riktigt jävla nice. Hoppelihopp. Mm. Kallt är det som sagt. Vi bygger en riktigt mysig stuga här uppe tycker jag. Så att vi kan värma oss. En öppen spis ska ha. Det blir lite... Ja, det gick att komma upp här. Jag har fan inte testat den här trappan ens. Åh. Jo då, det går att komma upp. Alltså, hur sjukt är det inte det här? Kolla! Och nu hörni, är vi framme. Vi är framme vid basen. Eller den tänkta stället där jag ska bygga basen. Och jag upptäckte en grej. Jag höll på att bygga här. Att jag fann att det var här någonstans. Nej, det kanske inte var. Det kanske inte var här. Det var som en vägg. En osynlig... Jo, här. Här var en osynlig vägg. Ser ni? Jag går och går, men jag kommer ingenstans. Det går inte att gå mer längre fram här. Vilket är lite synd. Då betyder det att man kan ju inte komma till toppen där uppe. Eftersom att... Se, vart... här är den osynliga väggen. Då kan vi liksom inte bygga på toppen. Lite synd, men vi får nöja oss med det lilla. Och kolla utsikten här. Så jäkla nice. Kanske vid en klar dag kan man se bort till mitt jättehöga torn. Kanske, kanske inte. Vi får se. Nu väntar vi inte längre. Utan vi sätter igång och bygger ett litet hem här. Det ska vara ett fint hem. Vi ska se. Här kommer man in då. Här får ingången vara. Vart är högsta punkten? Den är här. Där, och så kör vi en... Det ska inte vara jättestor byggnad det här. Det ska det inte vara. Men det ska vara en liten mysestuga. Liten mysestuga ska det vara. Se, vart har vi... Där har vi rakt. Sen går vi... Ska vi se. Jag vill ha rakt här. Är det rakt? Rakt. Vart har vi rakt? Där tror jag vi rakt. Kanske. Jag provar att bygga. Jag tror det blev ganska rakt. Oh, det var en del av pinkas vad var Tommy. Nej då. vi ska bygga en mysig liten trapp upp till ingången. Eller vi gör så här först. Vi gör ju väggar först och främst. Åh, kan inte jag komma upp här? Kom igen, låt mig komma upp. Låt mig komma upp. Så ja, tack så här. Så där gör vi nog. Gud så mysigt. Ska vi se, vi har fönster ut hit såklart, så vi kan njuta av utsikten. Se, fönster, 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 inte fönster, inte fönster, inte fönster, inte fönster. Vi skulle kunna ett fönster här bara. Sådär. Just det, och en dörr ska vi nog ta, en dörr ska vi nog ta där kanske? Jo, men vi tar en dörr där. Sådär, då kan vi börja bygga. Bla bla bla. Nice, nice. Fönster där ja. Och en dörr där. Kolla vår mysiga stuga. Där kommer det så jäkla nice. Jag tror jag bara ska ha en våning. Jag ska inte ha någon mer. Utan vi tar och bygger ett tak på en gång. Ska vi se. Kunde man inte höja och sänka taket på något vis? Jo, där kan man. Perfekt! Underbart! Jag skulle vilja täppa till de här hålen. Varför blir det ett hål där? Det gillar jag inte riktigt. Jag gillar inte det riktigt, vet du. Här är det. Det gillar jag inte. Kan man på något vis... Ska se. Det får vara så länge. Så får det vara så länge. Ska vi se. Och då ska vi bygga en trapp här. Man kommer lite snyggt härifrån och så blir det en trapp upp. Det här blir lite grann min så här vinterstuga, eller vad heter det? Så här en
Sen har vi trappor. Där. Mer än... Ja, men fjällenstuga blir det. Där kanske. Sådär! Kan man glida upp här bara? Hello! Hello! Här är jag. Perfekt. Underbart. Vi behöver göra lite mer mysigt här runt omkring. Så jag funderar på om vi ska ta och sätta ut. Det positiva med att bo här. Det kommer aldrig komma några kannibaler. Alltså. Inte en chans att de kommer komma hit. Det kan jag lova dig. Inte en chans. Vi ska se. Jag vill sätta ut den här stenmuren. Mm. Varför kan jag inte sätta den? Kan vi inte sätta den bara? Okej. Kan vi se. Här borde jag kunna sätta den. Ah, sådär. Perfekt. Så. Ska den få gå dit också. Perfekt. Bla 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 bla. Big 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 big. Da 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 da. Så ja, och så kan vi ta en på andra sidan också så blir det mysigt och härligt att bo här. För det är det viktigaste. Det är det viktigaste. Det ska vara mysigt här uppe. Här är det vår avslappning. Det är hit vi åker för att slappna av om... Oops, jag vill inte ramla ner. Jag vill inte ramla ner. Svårt det var att... Upp! Fan vad svårt det var att sätta den där. Kom igen nu. Kom igen nu. Där. Där, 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 där kanske. Fair enough. Fair enough. Boom. Kom igen. Hoppa över. Sådär. Blev det lite mysigare. Kan man sätta ett stickfence ovanpå här nu? Jajamän, det gick. Sådär. Och så skulle vi kunna ta en stickfence på andra sidan också. Så där. Perfekt. Och så måste vi ha en liten välkomnande. Det ska vara mysigt att komma in som sagt. Så vi tar nog och bygger... ska vi se. Skulle vi kunna ta och bygga en... Var har vi dem någonstans? Jag vill ha lampa. Skull lamp. Där. Mysigt. Ja, mysigt. Mysigt? Ja, mysigt. Nej, men. Nu. Den var så seg på att ta upp. Ska vi se. Vrider vi skallen lite. Sådär. Inte det här välkomnande ändå? Det här är väl välkomnande? Kolla! Så jävla fin stuga. Underbart. Och vi måste ha mattor det första vi har när vi kommer in här. Så. Ska vi sätta ut fler. Sätta ut en till. Boom, boom, boom. Så. Vad konstigt det blir. Den läggs under så där. Vi testar en till. Testar lägga en till. Nu vill jag ha lite mer. Men det är för dugan då. Det är för duga. Så kommer man in här. Och vi ska såklart ha en säng. Så vi kan spara och sova. Det är viktigt. Jävligt viktigt förstår ni. Sängen skulle du kunna ha så nära som möjligt. Så det går snabbt att gå och lägga sig. Sådär. Mm. Fint. Jag tror inte jag ska dela upp det här i fler rum. Jag tror faktiskt inte det. Utan det får bli som det blir. Här ska mitt kontor vara. Här är mitt kontor. Det här jag sitter och gör YouTube-videos. Ganska fin utsikt ändå. Så. Och ska man stol som kan sitta vid bordet. Den har typ där. Vi vrider på dig. In med dig. In med dig. Ska se. Där! Perfekt. Sådär. Vi behöver lite mer mys känner jag. Lite mer mys här inne. Så. Jag ska ta en ceiling lamp och sätta ut det. Vi ska börja med en där. Perfekt. Så det blir lite ljust och fint och fint och ljust här. Vänta, börjar det bli mörkt ute? Nej, det är fortfarande ljust. Ah, det var det här. Jag kollade på berget bara. Berget var mörkt. Men himlen, den var ljus. Så tar vi och sätter någon där också. Tar och sätter någon. Jag gillar den här två bredvid varandra ändå. Så det blir lite symmetriskt. Så symmetriskt det bara kan bli. Och så sätter vi två längst borta här också.
där. Boom. Så tar vi även och sätter en här. Lyser upp lite grann också i tillvaron. Jag vill ju ha en öppen spis, men man kan ju inte. Man kan inte bygga öppen spis, tror jag. Nej. Precis. Men det finns ju såna här man kan göra. Standing fire, pit fire. Kan man, det här vill jag veta nu, kan man bygga med hjälp av rock walls? Kan man sätta det här inne? Hoppas jag kan bygga här inne. Hur schysst hade inte det varit? Jag tror man kan bygga det. Så kanske. Så kanske. Så kanske. Vi ska se. Vi ska se, hörni. Om det går att göra så här. Ingen. Oj, nu byggde jag genom väggen. Ja, skitsamma. Nej. Okej. Jag gjorde nog lite fel där. Vi ska se. Den tar vi on. Nu ska jag kunna förstöra den här. Nej, jag vill ta sönder. Nu. Så. Vi ska ju faktiskt ha ett hål här som där elden ska vara. Vi ska se om det här blir bra. Egentligen skulle det inte vara byggt runt hela så här. Utan här i mitten ska det vara ett hål såklart. Och det är där elden ska. Okej, vi kör på det här. Fair enough. Jag ger mig. Jag får bara göra om det här sen då. Nej, inte golvet. Nej, men inte golvet säger jag! Så ja. Så, perfekt. Då ska vi se. Då ska jag sätta ut ny här. Och då tar vi en. Där och. Dit! Perfekt. Och så tar vi även en liten bit ut här också. Ska vi se. Där till. Dit. Mysigt! Och sen så borde vi kunna sätta. Ska vi se. Där vill vi ha en. Perfekt. Så ska vi bygga sten runt hela. Okej, det blir ju där. Men då måste jag sönder den. Så vi får ta. Okej. Så. Jag vet inte hur det här kommer att se ut. Det kanske kommer att se löjligt ut. Men jag älskar ju att vara kreativ och testa olika saker. Så det är värt ett försök. Det är verkligen värt ett försök tycker jag. Ska vi se. Ska försöka få dit den här sista biten också. Där. Boom. Ja, det jag tänker då. Det är att vi tar en eld. Vi tar kanske en. Jag vet inte. En ständig. Bonfire. Kan vi sätta in en bonfire här? Det hade ju varit helt episkt. Nej, den är lite för stor. Jag tänkte ändå att den kanske inte skulle vara så snygg där. Då tror jag ställer en sån här fire pit såklart. Vi testar tända den får vi se. Om vi tänder den. Ja, men fan. Någonting blev det. Det var inte helt fel ändå tycker jag. Eller? Kan man bara göra så här nu så att det ser ut som att det. Nu kommer jag börja brinna om jag går in här. Det var ju lite synd att jag tände den där kanske. Ska se. Se om vi sätter den. Där. Så drar vi över den. Kom igen nu. Där. Åh, nu kommer jag börja brinna. Nej, jag brann inte. Nice. Jäklar vad nice. Och så tar vi en våning till här. Med. Boom. Ja, nu brinner jag. Skitsamma. Jag får väl brinna då. Det där. Vart. Myspys. Det må jag säga. Riktigt. Hörtegutten. Myser ju som en. Det var min norska by the way. Om det var någon som ville veta. Sådär. Så tar vi och bygger där. Det var inte där jag ville, men okej då. Fair enough.
Så tar vi och bygger där bakom den där. Bum, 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 bum. Frågan är om vi ska ta en våning till. Jag tror det. Så där, så det går hela vägen upp. Kan man göra hål i taket, tror ni? Bara en viss del av taket. Det hade varit jävligt nice. Så skulle det se ut som att det är en skorsten upp, liksom. Vi ska se. Vi ska se efter vi har byggt färdigt den här rackaren. Mysigt, alltså. Vart gör man hål? Det är väl där, va? Kan man göra det? Jag tror fan det. Vi ska se. Whoops! Jag hade sönder en mur här också. Ja, det gjorde jag. Men hörni! Vad fan, då fick jag lite hål här. Perfekt, då ser det lite mer ut som att det är faktiskt... att det är vad det ska vara. Att det är en liten, liten... skorsten! Oj, jag hade sönder den där också. Ah, ja. Se, kanske en till upp. Det där var inte så bra heller. Jag måste göra ett nytt hål. Hur gör vi det då? Jag vill ju inte ha sån muren. Den är lite kinkig den här. Ser ni det? Den, man ser inte riktigt vad man gör. Där är det lugnt. Ja, jag kommer ha sönder dem där också. Skitsamma då. Vi sätter ut en ny eld där. Eld, vi tar... kan man ta den här? Nej, basic fire skulle vi inte ha. Vi skulle ha... fire pit! Kan jag inte sätta den här? Jag vill sätta den här! Jag vill sätta dig här! Varför kan jag inte sätta den här nu då? Kom igen nu. Den ska alltså bli vit, då kan jag sätta den där. Okej då, jag får ta den andra då, den mindre. Firepitten. Det har varit lång tid bara för att göra den här. Men det där ser mysigt ut! Jäklar! Och så ska vi ha matta ligga framför. Så det blir riktigt cozy alltså. Ska vi se... har vi den och där har vi den. Där. Perfekt. Kanske en bänk framför också. Det här kommer bli så, så mysigt hörni. Jag blir nästan lite sugen själv på att flytta in hit nu. En där. Känner inte ni samma sak? Fattar du bara bo här uppe i... se. Ska man sitta här nu? Här är det knastrar. Det är underbart med öppen spis här. Eller öppen brasa, vad heter det? Ja. Skitsamma. Nu har det faktiskt blivit mörkt ute. Väldigt, väldigt mörkt har det blivit ute. Och jag tror att det här får avrunda dagens avsnitt av The Forest. Jag hoppas att ni har haft kul med mig idag. Och lämna jättegärna kommentarer ner i kommentarsfältet. Ni vet det redan. Men vi är 30 000, vi har över 30 000 på kanalen. Och vi måste skriva mig i kommentarer, för jag älskar att läsa kommentarer. Varje morgon när jag vaknar så brukar jag läsa en kommentar som jag fått under kvällen. Och det är alltid lika härligt att få vakna till era grymma kommentarer. Jag kanske inte svarar på alla, men jag läser dem. Ta hand om er nu så ses som vanligt nästa gång. Ha det bra och... Tjing tjong!